Okej, okay, då testar jag med en ny kamera. Jag brukar ju släpa runt på min Sony A7 R2 med den här gigantiska men underbara 85 mm gluggen med bländare på 1.4. Och den ger ju den här fantastiska bokehen med den här mjuka bakgrunden och väldigt mjuka toner överhuvudtaget. Jag ser det väldigt skarpt ljus här nu. Det jag testar nu, det är en Canon M6 med en linsadapter så att jag kan sätta på annan optik än det som normalt sett är avsett för M6. Så det jag har satt på nu, det är en Canon EF 50mm 1.4. Som jag hoppas, alltså den motsvarar med den mindre sensorstorleken på M6, så motsvarar den ungefär en 85mm på min fullformat Sony A7 R2. Så att tanken är att det här ska ge ungefär samma utsnitt, ungefär samma känsla. Att det ska vara en hyfsad bokeh, och jag kan ju koppla in min Sennheiser AVX i den här också så att ljudet ska bli lika bra som det brukar bli. Även om det är ett jäkla liv här nu. Men poängen är att istället för att släpa på 1,5 kg så behöver jag bara bära på 785 gram. Och den är mycket mindre i formatet, och när man reser så mycket som jag gör så spelar det där roll. Varje gram räknas. Och jag känner att för att jag ska palla med det här, jag ska ju göra 100 avsnitt till. För att jag ska orka med det här så måste jag ner i ett mer hanterligt format, samtidigt som jag inte vill behöva kapitulera och köra iPhone-kvalitet eller Pixel 2-kvalitet. Och det som stör mig något oerhört med det är att om bara Portrait Mode hade fungerat i iPhonen eller i Pixel 2an i videoläge, inte bara i stillbildsläge utan i videoläge, så tror jag att det hade blivit bra nog. Och jag hade ju kunnat koppla in micken och allting där också, så att det enda som står i vägen för att jag ska kunna göra det är att det kommer en applikation eller att Apple eller Google liksom släpper Cyan och låter mig köra Portrait Mode med suddig bakgrund och fokus på liksom objektet även i Video Mode. Det är så konstigt att det inte funkar. Men i alla fall, nu hoppas jag att det här funkar. Kom ihåg här nu, Canon M6, EOS EFM heter adaptern och gluggen heter EF 50mm 1.4. 785 gram istället för 1445 gram som min Sony A7 R2 med FE 85 1.4 GM drar. Halva vikten. Underbart om det funkar. Håll tummarna nu för att det här blir tillräckligt bra.